I tidigare instruktionsfilm så lärde vi oss hur vi skapar en ny robotcell och hur vi lägger till en robot från grunden. Jag tänkte att vi nu ska bygga vidare på den här och vi ska importera lite produkter från det inbyggda modellbiblioteket. Under fliken Home så finns det en bit till höger, det som heter Model Library. Det finns dels ett par fördefinierade produkter, men man kan även lägga till sina egna produkter. Vi öppnar upp Model Library och här har vi en lång lista med de produkter som finns fördefinierade i. Man kan skräddarsy den och lägga till och dra ifrån vad man tycker är önskvärt. Som ett exempel nu så skulle jag vilja lyfta in några Europapallar för roboten att arbeta emot. Och då har jag fördefinierat ett par standardpallar och det finns en Europapall här också. Jag markerar den i listan och kör en drag and drop. Och då ser man att muspekaren bestämmer var Europapallen kommer landa någonstans. Där har vi lyckats lyfta in vår första produkt till robotcellen. Då kan jag nu minimera Model Library. För att hantera dessa typer av produkter som vi laddar in nu så kan vi öppna det som heter CAD Tree. I CAD Tree så ser vi de komponenter som finns med i vår simuleringscell. Bland annat så har vi Europapallen som vi laddade in samt vi har roboten. Vi kan börja med att sätta önskvärd position på roboten. Jag markerar roboten, jag trycker position och nu kan jag då flytta roboten. Antingen så kör jag 10 mm åt gången i dessa riktningar och då är det huvudaxlarna som vi följer här. Så X-riktningen kommer peka framåt för roboten sett. Och jag kan öka värdet här. Skriver in 1,5 meter åt gången till exempel. Eller om jag vill arbeta i sidled. Jag är nöjd med robotens position där. Och nu skulle jag vilja flytta pallen något. Jag kommer göra så att jag ställer pallen orienterad 45 grader. Roterat. På det sättet. Att arbeta med positionsmarkören här gör att vi kan skräddarsy vår cell på ett annat sätt. Man kan också göra så att man klickar på skärmen vart man vill att produkten ska hamna. Vi testar att göra det också. Jag markerar pallen i trädet. Jag trycker pose. Och här kan jag välja pick enable. Nu kan jag föra musen runt i världen för att kolla var jag ska sätta den. Och vad är det jag vill kunna markera för någonting? Jo, jag vill endast kunna trycka på golvet. Floor. Vill jag att den ska kunna röra sig fritt över golvet? Då bockar jag i free. Och det kan jag göra på detta sättet. Och så får man justera till vinklarna därefter. Om jag inte nöjer med den positioneringen kan jag alltid ta cancel och fortsätta vidare. Så det finns alternativ att orientera runt produkterna också. Säg att vi vill flytta pallen dit istället. Och nu använder jag dessa typer av inställningar. Det bästa sättet att lära sig det här är att testa sig fram. Prova olika inställningar och vad som passar bäst för dig. Jag är nöjd med det. Och nu skulle vi kunna bygga vidare då. Vi kanske ska importera ett verktyg eller skapa ett verktyg för roboten. Och då gör vi så att vi markerar roboten i trädet. Vi trycker in Control-knappen på tangentbordet och trycker på plustecknet till vänster om produkten i trädet. Då expanderar vi hela robotträdet. Och verktygen som monteras i roboten, de sätter man längst fram i flänsen här.
Så jag markerar flange eller flens i trädet. Och nu kan jag trycka på add. Och nu kan jag bygga enklare modeller. En form av representation av ett verktyg. Det är såklart att vi kan importera steppfiler och det kommer komma i en annan instruktionsfilm. Men nu ska vi bygga en enkel modell här. Jag kallar den för tool-1. Och jag trycker OK. Vi får information om att en ny modell kommer att sparas. Jag trycker OK. I mitt CAD-träd nu så har tool-modellen skapats. Och nu kan vi editera denna och skapa vilken typ av form det ska vara. Dubbelklicka på den och jag får upp en ny dialogruta. Jag vill ha ett konformat verktyg, så jag väljer i trädet här och väljer Cone 2. Trycker Add. Och nu kan vi se att det har skapats en enklare kon för roboten. Jag kan arbeta med den här konan och bygga den i olika dimensioner, hur spetsig den ska vara, upplösningen på cirklar och så vidare. Jag är nöjd med verktyget som det ser ut så. Jag kommer ihåg att konen är 160 mm hög. Så det är här ute vi kommer vilja sätta vårt TCP i senare stadier. Jag trycker OK och sen Close. Nu har vi fått till ett verktyg på roboten och nu ska vi se till att TCP, Tool Center Point, hamnar på spetsen. Då gör vi så att vi kollar högre upp i programfönstret under Controller och där väljer vi Tool Data. Jag vill att mitt verktyg nummer 1 ska ha dessa egenskaperna. Och verktyget var 160 mm långt. Antingen så klickar man sig fram på det här sättet eller så skriver man det värdet man vill ha. Och jag kan välja att jag vill att Z-axeln pekar in mot roboten. Skriver in 180 grader där. Om jag är nöjd med dessa inställningar trycker jag Apply och OK. På det här sättet nu så har vi dels importerat en Europapall för roboten att arbeta mot och vi har även skapat ett verktyg med ett TCP för roboten att arbeta utefter. I nästa instruktionsfilm kommer vi kolla hur vi skapar ett eget definierat koordinatsystem.